Museerna har funnits i 30 år i Lions och Västkusttidningens regi. Så i år ska vi kröna den 30:e Lucia. Och det är de här unga vackra damerna. Och de är inte bara vackra och stiliga. De är mycket, mycket duktiga på att sjunga också. I söndag den 30:e klockan 17:00 i Sankta Petrus kyrka så kröner vi år 2009 års Lucia. Det finns fortfarande lite biljetter att köpa för att komma in där. Och det finns på Hemköp, det finns på tobaksaffären direkt. Och det kostar, tror jag, 30 kronor. De här damerna, de kommer att ha en svettig helg här. Den 30:e och den 14:e. Så efter kröningen på måndag den 14:e så kommer de åka omkring och lussa på 25 ställen. Från klockan 7 på morgon till klockan 19:00 på kvällen. Vi ska be de här damerna att presentera sig lite. Vem det är och vad de heter. Vi tar Lisa Hallén. Hej. Lisa Hallén heter jag. Är kandidat nummer 1. Jag är 18 år gammal och tog studenten i somras. Efter studenten så åkte jag till Paris och jobbade som au pair. Och nu är jag tillbaka igen och söker jobb och träffar kompisar. Och jag tycker om att läsa och skriva och vara social. Vi tackar för det, Lisa. Det var alltså kandidat nummer 1. Kandidat nummer 2, Ida Hellman. Lisa, Ida heter jag. 17 år, går andra året på frisörutbildningen. Håller till här. Fritiden ägnar mig mycket åt träning. Fotograferar mycket. Tycker om att skriva och sådär. Jag lägger ner mycket tid på skolan. Och umgås mycket med mina kompisar så. Efter skolan så har jag planerat att åka utomlands, resa mycket, uppleva världen utöver Västervik då. Det ska bli jätteroligt. Tack! Tack Ida. Då tar vi kandidat nummer 3, Frida Ivarsson. Hejsan allihopa, jag heter Frida då. Och just nu går jag i 3:e året på samhällsvetenskapliga programmet på Västerviks gymnasium. Men förutom det så tycker jag också väldigt mycket om att sjunga och även dansa. Och jag växte upp i en familj då där vi har väldigt stort musikintresse. Både körsång, farmor sjunger i kör och min pappa och min farmor sjunger i kör och jag också. Så musik är ett väldigt stort intresse och det tar upp mycket tid på fritiden. Musikskolan mest som jag brukar hålla till på. Annars så blir det mycket tid i skolan och sådär också och även kompisar. Tackar så mycket Frida. Och så har vi kandidat nummer 4, Jennifer Cantola. Varsågod. Hej, mitt namn är Jennifer Cantola. Jag läser 3:e år på samhällsvetenskapliga programmet. Och på fritiden så tycker jag om att sjunga och dansa. Tack så mycket Jennifer. Så har vi kandidat nummer 5, Emilia Lönngren. Hej, jag heter Emilia. Jag är 19 år och pluggar häst- och ridsport i Gamleby. På fritiden så är jag mycket med kompisar, rider och sjunger. Och så är jag mycket intresserad av media, så jag tar mycket foton och sådär. Intresserad av bilder och så. Jag älskar att sjunga. Tack! Tackar Emilia. Så har vi kandidat nummer 6, Helle Malmborg. Hej hej. Helle Malmborg heter jag som sagt och jag är 17 år. Jag går andra året på Västerviks gymnasium med inriktning musik. Så jag sjunger mycket och har alltid gjort det. Och annars så spelar jag gitarr och spelar bas i ett band och sjunger lite också. Annars så tar jag det mest lugnt med en kopp te och umgås med vänner. Och det var det. Vi tackar så mycket Helle. Och tar vi kandidat nummer 7, Fanny Tingberg. Varsågod.
Hej, jag heter Fanny. Jag går som Helle, andra året på estetiska programmet. Jag tycker, som de flesta andra här, om att sjunga och spela musik. Jag spelar munspel, gitarr, piano lite. Ja, jag tycker också om att vara med kompisar. Lycka till. Tack. Tack Fanny. Jag tycker vi kan ge de här damerna en riktigt varm applåd här. Och vi